Vi har fortsatt vår resa tillsammans med Jimmy Kumulainen. Jimmy Kumulainen har idag tjänst som seniortränare för vårt herrlag. Han är också sportchef och hanterar de sportsliga frågorna som namnet antyder. Men det har allt ifrån hur spelarna ska prestera på sitt max på rinken och hur de ska funka även privat. Så att vi har någon som hanterar det sportsliga. Det är ju den krassa sanningen är att vi under några års tid inte har haft någon juniorverksamhet på grund av olika anledningar. Och vi är jätteglada över att det här kommer att gå av stapeln i år. Vi har ju ett jättebra samarbetsavtal med HC Vättern. HC Vättern är ju den samarbetspartner som vi vänder oss till i första hand. Vi har även i år sett till att få en väl fungerande organisation som jobbar tillsammans mellan de olika åldersgrupperna i ungdomsverksamheten. Vi har även nu sett till så att vi har samma typ av tänk mellan två olika styrelser och nu också på seniorsidan i år. Då HC Vättern och MIFE ska kunna samarbeta genom att ge varandra möjligheter att coacha fram våra spelare. Så att när vi tittar på J18 så har vi ett snedsträcklag där vi kombinerar Motala födda personer med Vadstena födda. Och vi ser att det är bara fördelar. Dels för att vi kan utnyttja maximal med istid genom att jobba med båda ishallarna. Att utnyttja ledarkompetens från båda föreningarna. Och naturligtvis också kunna fostra upp och kunna hjälpa dem att komma till en seniornivå. Vi kan ju prata om ledarutveckling. Vi kan ju prata om hur vi ska få våra spelare att prestera. Allt det kräver medel. Ett annorlunda grepp som ingen har gjort här i Motala innan är att vi jobbar med någonting som vi kallar för utsåld arena. Vi kallar det för 1951-klubben. 1951-klubben är ett medlemskap som man som företagare eller privatperson kan köpa. Och därmed oavkortat så ska de pengarna som man betalar för sitt medlemskap ska gå till ungdomsverksamheten. För att vi vill vara den plantskolan som utvecklar våra egna produkter och även de spelare som kanske kommer utifrån som tittar på oss som förening MIFE Hockey som en så pass bra utvecklingsplattform så att de vill faktiskt spela med oss här. Och 1951-klubben är någonting som vi tror stenhårt på. Vi har redan nu börjat att få riktigt bra respons. Nu återstår det att vi ska gå ut till våra egna led och förklara vad som finns i potten när vi gör den här satsningen. Men krasst sett så innebär det fri entré för alla som vill komma och titta på hockey. Det går helt i linje med att vi vill vara den föreningen som sprider glädje och att alla är välkomna. Vi vill att man ska känna att man är trygg när man kommer och tittar på hockey här. Det ska vara fart och fläkt och spänning och allt det som innefattas i själva hockeyn. Men vi vill skapa någon slags upplevelse när vi bjuder in TXEU-hallen. Och vi har även nu greppat tanken om att vi behöver arrangera kupper.
egna kupper som vi står för och som vi samlar föreningen, och föreningen har chansen att utveckla våra egna spelare och samtidigt ha det som en inkomstkälla. Det vi har räknat efter och det vi har skapat nu är att vi faktiskt har 179 ungdomar i vår ungdomsverksamhet. Och det är en utökning med 35-40 ungdomar från förra året. Vilket är helt fantastiskt. Och då, för vår del så handlar det om att det är det här vi bygger för. Det är just det här skälet som gör att vi går vidare och satsar. En av de viktigaste sakerna vi i styrelsen har är att sätta organisationens villkor. Organisationens villkor är det som styr vilket beteende vi har. Om jag tycker att det här är okej att vara med i eller inte. Oavsett vad man tycker så ska man utifrån ett perspektiv där man står utanför föreningen. Eller om man råkar vara innanför föreningen. Säga, jag kan ställa upp på det här. Jag kan jobba med det här. Eller ifrågasätta om jag vill vara medlem här. För det ska vara så pass tydligt vad vi står för. Det är ett fortgående jobb som vi ibland kan jag känna att vi har underskattat. Att alla vet väl hur det är att vara med i MIF. Men jag tror inte att vi har nått ända ut. Vi behöver bli tydligare. Vad står vi för? Vad är okej och inte okej? Det är det vi kallar för organisationens villkor. Det skulle kunna vara beteende. Det skulle kunna vara vilka regler vi har för olika saker. Hur tydligt ska vi uttrycka oss när vi tycker att saker och ting inte funkar? Är det okej att anmäla att det här verkar inte vara schysst? Är det okej och är vi bra på att berömma det som faktiskt funkar? Det är organisationens villkor. Så det tycker vi är jätteviktigt.